Spelande uttern, välkommen. Ja, men god dag och dagen, tillbaka på lite mer Titanfall. Och idag tänkte jag köra med car, eller bilvapnet som jag kallar det för. Eftersom att car på engelska är bil, ni som inte vet det. Och ja, lite Titanfall igen och vi får se, bästa banan också. Angel City, det måste vara min favoritbana faktiskt i Titanfall. Den är riktigt nice price. Det är typ som Nuketown var på Black Ops 1, då var bra då. Nu är den i och för sig inte bra, nu är den bara tråkig och uttjatad, men då var den rolig. Så det är typ som att jämföra så. Whoop. Dödade lite ground i början, det är alltid bra. Ändrar uppe, eller vad fan håller han på med? Men där står du. Kram Nissehult, läget. Kill all the grounds. Kill all the grounds. Och en spark på dig, bitch. Jag borde nog egentligen hoppa upp här. Oh fuck. Dog han eller inte? Vart tog han vägen? Fick de någonting med? Oh, nej, det fick de inte. Fuck. Han gick där. Åh. Oh. Jag borde vara beredd på det. Fast om han är kvar. C4 har jag tydligen. Okej. Okay. Jag trodde det hade granat, så det var ju. Det var ju väldigt korkat gjort. Väldigt korkat ötter. Va? Jag var fan bakom väggen. Okej, okay, visst. Tydligen så dör man bakom väggen nu. Men, så kan det vara. Kom igen, vad gör du där uppe? Gå ner därifrån. Gå ner därifrån, det är inte tillåtet. Men bra att du lyssnade. Du lyssnade. Äntligen. Kan de lägga här bak nu? Jag har en känsla att de kommer göra. Bli osynlig, håll låg profil. Var beredd vid alla hörnutter. Var beredd. Okej, okay, Titan om en minut. Fantastiskt. Good to know. Bara för det så är det ingen här bak. Jag trodde verkligen de skulle vara här. Det är ingen som har bestämt sig för att de ska dra upp picknickfilter. Eller att de ska liksom ha en liten trevlig semesterfika. Det är ingen som har bestämt det. Men då vet vi vart de är. Killing all the people tonight. Fan vad nice. Bra start ändå. Jag tycker om den här vapnen, är fan bra. Car SMG, bilen är bra. Okej, okay, Titan. Be rädd, Titan. Ta den här. Oh! Nej. Kom igen. Titan, var är du? Nej, där är han. Oh, bitch. Yes. Han är kvar där uppe, tror jag. Nej. Okej, okay, fly. Hoppa in i Titan. Hoppa in i Titan, gubbe. Hoppa in. Tack så mycket, äntligen. Okej, okay, let's do this. Yeah. En kill redan. Motherfuckers. Kom igen, ta den där. Hur känns det? Ta det här. Vad ska du göra nu? Du har inte din sköld längre. Du har ingen sköld. Okej, okay, fuck. Du. Han dog. Nej. Ja då. Ägd. Killa dem. Alltid bra att vara förberedd. Känna Grumps läget. Springer över hela dagarna. Nej. Okej, okay, vad ska du göra? Använd inte din sköld, lägg av, ta ner skölden. Respekt. Teammates, hjälp. De är för många teammates, kom hit. Jag behöver er. Mayday. Fuck, okej, okay, jag kör. Ja, vi har den här för sig. Nu är jävla mer styrka. Okej, okay, visst, kom igen bitches. Mer damage. Nej. Jag kan fortfarande ta någon. Okej, okay, eject. Fort, dra ut. Ut. Oh. Shit. Det var för riskabelt. Okej, okay, vi står och chillar på taket en stund. Känns bra. Alltid chilla på taket, va? Ta det lite lugnt. Fuck, han är lite för långt ifrån. Fan också. Okej, okay, fly hit. Hoppa ner. Jag fick assist i alla fall. Jag tar. Man får nöja sig med assister ibland helt enkelt. Ibland får man vara helt nöjd med det man får och bara liksom stå ut med det här, va. Tar vi dig också. Kom igen. Va? Men åh, kom igen. Du och din smala lilla Titan. Din Titan behöver äta mer, okej? Okay? Han är undernärd. Han kommer snart dö av att han äter för lite. Inget bra alls. Fuck. Fuck you, Spectre. Du ska inte döda mig. Nej, sa nej. Tjena han Grunt-läget. Burn car, nice.
Give me all the burn cards. Fan, måste börja mosa på mer nu här. Åh, där har vi någon. Ja, då level 41. Woohoo! Level up! Nice, nice. Okej, okay, fuck, var är han? Jag tror någon är uppe. Ja, han är uppe, okej. Okay. Sitt bara kvar där och vänta, jag kommer snart. Eller inte. Jag är på väg, nej! Varför? Sluta hoppa ner! Han gick runt där, okej, okay, det var därför. Mm. Ringrostig som sagt, jag har en ny titan i alla fall, så det är ju bra. Mosar vi in den, va? Kom igen, titan, gör ditt jobb. Gör ditt jobb, titan! Gör det du måste göra. Puh, nu då, nu då, nu känner jag, nu är det dags för mosning. Mosning på hög nivå. Det är den, han kommer snart, han blir ägd, han blir ägd. Vad ska du göra? Du kan inte göra någonting. Du blir ägd, så är det. Doom Titan. Du är med, du blir också ägd. Ohoho! Så enkelt var det att bli av med Titans, va? Tjena, Grunt. Du ramlade omkull, roligt. Sådär. Tar vi dig också. Fan, den här är så jävla bra, den här Shengan. Han var också... Oh, jävlar, vi måste ha tre Titans nu! Tre styckna! De har inte en chans! Vad ska du göra? Du kan inte göra någonting, kom igen! Kom igen då, vad ska du göra? Du kan inte göra någonting! Jag äger alla just nu! Alla blir ägda! Ja! Ja då! Fyra Titans! Kom igen då, bitch! Yes! Fyra Titans och en Pilot. Alltså, jag är världens bästa lagspelare. Just nu är jag världens bästa lagspelare. Och jag måste fly, annars kommer jag dö. Fly, fly. Okej, ladda upp skölden, ladda upp skölden. Kom igen, gubbe. Ladda upp Titan. Ta dina grönsaker. Sådär. Hmm. Där har vi någon också. Titan assist. Det får du anta. Whoop. Nej, bort från mig, bitch. Du kan inte göra någonting. Ni är för fan Titan Domination just nu. Total ägd. Okej, okay, var är ni? Jag är fortfarande hungrig på kött. Jag vill ha kött, jag vill ha pilotkött. Det ska vara ganska mört, ganska mört, ganska kryddigt. Jag vill ha det. Jag vill ha det. Var är ni? Kom igen, sitt inte och såsa. Där är du. Ägd. Dominating. Titan Dominating. Ja, ah, det är uppe också. Ägd! Jag tar er alla! Vad ska ni göra? Ni har ingenting att komma med, ni är helt slutkörda. Du är med. Kom igen. Hur fucking han överlever då? Sådär, äg du med, bitch. Alla blir ägda. Åh, nej, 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 nej. Fuck you, Spectre, skjut inte på mig. Respektera mig. Hmm, vart tog de vägen nu? Ah, okej, de är här bak. Fuck! Kill all the Spectres. Okej, okay, jävla pilot kött igen. Jag vill ha det. Okej, okay, damage score. Let's go. Let's fucking go. Let's fucking go, bitch! Oh! Fan, vi mosar allt just nu. Man har inte chans. Fan, vilken grym match. Nej, okej, okay, dags att fly, dags att fly. Ladda upp, ladda upp. Oh, fuck. Han är här, nu kommer jag bli ägd, jag kommer bli ägd nu. Jag känner det på mig. Nu är det kört. Nu är det slut på all frid. Okej, okay, fuck. Fri. Hoppa ut, hoppa ut, hoppa ut! Nej, nej! Yes. Yes. Oh shit, pommes frites. Ah, okej. Okay. Jag förtjänar att dö där. Till slut förtjänar jag att dö. Bra streak där ändå, vi kommer lätt vinna där, teammates. 10 kills till. Kämpa vidare så tar vi det här. Kämpa vidare. Kämpa vidare, grabbar, så tar vi det här. Prata på i hela tiden. Okej, okay, fuck. Fly, fly, fly. Alla måste fly hela tiden. Alltså, jag glömde bort hur bra den där Shane Gun är om man jämför med den där dåliga plasma gun. Den är så otroligt bra. Där hade vi små grounds där. Var är alla pilots? Här har vi några. Här har vi en losser. Ju, en till losser. Vart också ägd, bitch. Jep, jep. Det här är inga problem. Det är en enkel vinst. Enkel vinst, mannar. Vi tog hem det här som gjutet. Som gjutet. Like a glove. Titan ready också. Nice. I och för sig slut nu, men... Vi kan kalla in ändå för poängen och det. Okej, okay, det var teammate. Tack och lov.
Okej, Titan, du får springa runt på egen hand nu. Du är en stor pojk. Du klarar dig själv. Du klarar dig själv, jag lovar. Jag tror på dig. Vad fan, vart är alla nu då? Kom igen. Var inte så rädda. Bara för att vi äger er så betyder det inte att ni behöver gömma er. Ja då. Okej, ni kan inte fly faktiskt. Åh, vart tog han vägen? Han var ju här bak. Är han kvar bak då? Dock. Nej, det är han inte. Okej. Han är inte kvar. Okej, teammate, förlåt. Döda massa friendly grounds. Hur kan du ju inte göra? Men bitch, fan han kommer undan. Han kommer komma undan. Måste ta honom. Måste ta honom. Nej, jag ska försöka. Jag ska göra mitt bästa. Åh, jag fick honom. What the fuck? Han måste typ ha dött på... Han måste typ ha tagit självmord eller någonting. Han sköt på nyss. Fan, jag måste upp dit. Måste upp dit nu. Kom igen! Kom igen! Ja! Fuck, de kommer iväg. De kommer iväg. Skjut på dem! Skjut! Ja! Ja! Fan också! Ja, vi vann. Vi utklassade de här riktigt stort i alla fall. Riktigt stor utklassning, det var ju kul. Så kan det gå. Min favoritbana, Angel City, med bilvapnet, va? 15-3. Nej, 14-5 menar jag. 14-5, ganska bra stats ändå. Alla hoppar ur deras lag med, alltså. I alla fall, jag hoppas in en like, kommentar. Ja, ni får så bra helt enkelt, så hörs vi i... Ni får ha så bra. Ni får ha det så bra, så hörs vi i morgon igen. Hej då, hej då.